Nanne Bergstrand här också. Nanne, ledning två gånger i matchen men bara ett kryss då. Känns det surt eller är det okej? Okay? Ja, det är okej. Okay. De skapar en del chanser. De skapar mest i andra, vi skapar mest i första. Men deras forwards gör ett mycket bättre försvarsjobb i starten på andra halvlek. Och det gör ju att vi inte får något kontrollerat passningsspel heller. Och få tryck på oss hela tiden. Och sen är vi är för långsamma i andra halvlek i både med boll och förflyttningar. Och då är det svårt att få den här så att du kan balansera upp det tillräckligt mycket utan du får tryck på dig. Jag är tacksam. Vi tar 4 poäng på Djurgården på 2 matcher och 1 av topplagen. Det är bra. Det som händer i den andra halvleken när Djurgården får ganska mycket tryck på er, är det för att ni blir för försiktiga? Ja, det är en kombination alltså att vi i första halvlek kunde vi balansera med lite bättre passningsspel och pulsera matchen på det viset. I andra halvlek så har vi svårt att göra det. Det beror på att deras forwards gör ett betydligt bättre jobb i andra halvlek. Det gjorde de inte i första. Så att, det gjorde att vi hade inget... De vann tillbaka bollen för snabbt för att vi skulle kunna göra det. Då var vi lite för långsamma idag i både bolltransport och förflyttningar i försvarsspelet. Och det kostar ju de här situationerna. Nu har ni tagit poäng på de två senaste matcherna. Känner du att ni är på väg uppåt fortfarande eller finns det mycket kvar att hämta? Ja, alltså om vi tittar på spelare så Imad är ju långt ifrån fulltränad. Och det var ingen match som passade honom denna. Det var ingen match som... Det känner ju det heller, så gör vi de bytena. Och sen Jakob har ju inte gjort så mycket 90 minuter, men han gör en bra insats ändå utifrån förutsättningarna idag. Tiden talar för oss, ja, om sen är det 2015 eller 2016. Alltså framtiden är ljus för Hammarby. Nästa vecka är det match också. Vi har en ny match på fredag redan mot Kalmar och den ser vi fram emot. Det förstår jag att du gör, tack så mycket. Nanne Bergstrand där alltså, 2-2, Djurgården-Hammarby.